Max Spider och hans fantastiska vänner. Dock och Slya. Dags att överraska henne innan hon attackerar stan med en ny ondskefull uppfinning. Oj, vilket säkerhetssystem! Se upp där nere! Hulk, vad gör du här? Tror du att du är den enda superhjälten som fick nys om Doc Ocks plan? Vi anfaller innan det är för sent, Spidey! Jag vet att du är superstark, Tuffing, men vi måste trippa på tårna om vi vill överraska Doc Ock, okej? Okay? Jag kan också trippa! Ta-da! Grymt, följ efter mig bara! Hulk! Lasrarna! Nättrampoliner är kul, men vi är inte klara här. Var är Doc Ock? Ingen aning, men hon lämnade en välkomstkommitté till sina läbbiga Octobots. De verkar sova som tur är. Bra, för jag är sugen på att krossa. Vänta, du kommer vakna om du bryter laserstrålarna. Får se om jag kan smyga dig att stänga av Octobotarna. Jag hjälper dig. Vet du vad? Det här är ett jobb för en supersmygig spindel. Så rör inte en muskel. Visst, okej. Vad dammigt! Min näsa! Shit! Ta det lugnt, Hulk. Larsarna är superkänsliga. Vad fina ni är som kommer att överraska mig i min hemliga lya. Mina Octobots kan uppehålla er tills jag kommer tillbaka. De älskar att leka. Doc-Ocksbotar är ur funktion. Jag visste inte att de kunde göra sådär. Du, Hulk, lite hjälp här, tack. Visst, men en viss Spidey sa upp med att stå still. Förlåt. Jag skulle verkligen behöva din specialattack just nu. Vad är det du brukar säga? Hulk, krossa! Mina Octobots! Du må ha stoppat mig den här gången, Spidey. Men jag ska uppfinna ännu fler briljanta uppfinningar för att hjälpa mig ta över stad. Och vi kommer stoppa dig. Hulk kanske inte kan smyga, men han är till stor hjälp när man behöver en... Superhulk-vän! Jag är okej! Förlåt. Prenumerera för att se fler videor och missa inte Disney Junior för att se alla dina favoritserier.